rakar in en stor skogen. Alltså. Kolla där, han som skär upp den. Sen går den andra. Och så trycker han så kinesippar han den andra, trycker upp dem. Upp mot grunden, står du med? Jag går expressen på. Like that. Hämta honom. Fan, här kommer ju de jävlarna. Ja. Ja, vi skynda. Sant alltså. Jag trodde att det skulle hända innan. Ja, men vad fan. Vad fan skulle vi göra liksom? Ja, fanns nej, ingen, fanns ingen plats kvar. Och det var ja, fan. Ja, det är hårt. Det är tajt idag alltså. Det är jävligt tajt. Här är våra värsta motståndare som kommer här. Vi var grymt långt före dem här liksom. Och så blir vi påkörda där då. Ja, det är lite surt. Jag får ju käka, du ser ju på vinden, hans vindräkt där. Jag tror det är rätt lugnt. Ni är nära hitta nu! Ja, han la ju ner den där, okej. Okay.